Sundsvall hos Tankargo. Jag heter Patrik Modin, driver Tankargo sedan 2011. Vi har 24 anställda och 13 ekipage. Vi bedriver tanktransporter över hela Sverige och även Norge. Och ja, vi har ett bra samarbete med Trux. Bra produkter, rejäla produkter. Och sen sitter de snyggt på bilarna också. Största utmaningarna som vi har och som vi ser framåt här är ju att få tag på personal och chaufförer här. Och sen har vi det här som är alla har problem med, nu tänkte jag säga här, men det är ju ökade kostnader. Det är ju ja, drivmedel och räntor och allt som är ja, ökade kostnader. Och det är ju största utmaningarna som vi ser nu här. Trux produkter ger oss fördelarna att reducerad självrisk vid vild kollision. Och det har varit en bra affär för oss, för vi har haft lite vild kollisioner på, vi kör mycket på Norrbotten. Och där är det mycket ren kollisioner och det har varit riktigt bra. Fått bra hjälp av både Trux och snabba leveranser och så, som sagt reducerad självrisk. Ser jättebra ut. Bilarna blir lite tuffare,